Hej Monica, här sitter vi vid mina gamla hoods kan just man säga. Just det, vart är vi? Vi är vid nya södra entrén för Sundsta Älvkullegymnasiet. Och jag pluggade ju en gång i min ungdom på Sundsta Älvkullegymnasiet på samhällsvetenskaplig linje kan man säga. Och här är det ganska vackert vill jag påstå. Ska vi ta en liten tripp med kameran? Och men bara, visst, vi sveper lite här. Vi sveper lite grann. Alltså titta vilka fina hus. Det är ju tre sådana här tegelhuskroppar som de har byggt till. Och ganska fina gröna ytor också. Och det här cederträinslag liksom i entré. Ja, men det är en jättefin skola, verkligen. Ja, och det är ju en av Karlstad kommuns största investeringar någonsin, eller hur? Alltså 465 miljoner ungefär. Bättre än resultatet vill jag minnas att det blev som det har kostat. Och kanske då särskilt roligt att det är just ungdomar som det kommer till del när Karlstad kommun tar i och investerar mycket. Ja, nej, men det har varit en jättestor investering och det är kul att vi har genomfört det nu. Och den blev invigd förra veckan, för exakt en vecka sedan, i fredags. Så att den här kommer nog prägla Karlstad ganska många framöver och att vi gjorde den här investeringen. Ja, och det är många ungdomar som kommer att ha sin studiebana här. Hur många är det som? Idag är det cirka 2000 som studerar som elever här. Och cirka 250 personal som jobbar. Så att det blir både en stor arbetsplats men också en enormt viktig plats för att liksom skapa förutsättningar för ett vuxenliv och ett yrkesliv för många som studerar här. Då. Jag frågar min dotter som går nu här i tvåan vad som var det bästa med det här nya gymnasiet. Och hon sa att nu är äntligen allt på ett ställe så att de slipper ta och gå långa sträckor för att göra olika saker. Så att det hänger ihop här tror jag är jättebra. Och att det är såna här stora sociala ytor, att man har verkligen flyttat in det. Alltså jag var inne här för några år sedan och man har så här universitetskänsla nästan. Så man sitter i små grupper och det är stora sociala ytor liksom där man kan. Alltså de har fångat det här hur man undervisar idag på ett sätt. Mm. Ja, jo, men de är ju helt klart anpassade till en digital studiemiljö och till de här sociala ytorna då, som gör att det blir otroligt väl anpassat för hur man tänker pedagogik idag helt enkelt. Ja, precis. Vill uppmuntra såklart eleverna också till eget ansvar och till att skapa goda möjligheter att studera utanför de fasta lektionerna. Då. Ja, men jättebra att vi tagit det här beslutet och såklart det är ju fler än bara vi som är. Det är ju över alla politiska partier så tycker vi det här var en väldigt bra beslut att vi tog och gjorde den här stora investeringen även om det var ett stort beslut när det väl fattades för ett antal år sedan. Nu är det klart och det är häftigt. Det liksom ger en känsla av landskapet här på Sundsta också kan man ju bara säga. Man ser det från håll helt enkelt. Ja. Så vi får ju ge cred till våra samarbetspartier och oppositionspartierna också då helt enkelt som har varit med och tagit det här ansvaret för Karlstads ungdomar och för våra möjligheter att skapa goda studiemiljöer i framtiden. Och med det tänker vi helt enkelt tacka för oss och ser också att det är otroligt mycket cyklar här utanför som har parkerat som vi också har ställt vår cykel hos oss. Så att det är så roligt att se att det är igång. Ja, verkligen. Ja. Ha det bra.